Andreas, hej, hej. Vem är du relaterar till? Kefka. Varför relaterar du till Kefka? Därför att han tycker att deras små... Han tycker att deras motivationer för att slåss den här, ta den här striden sounds like chapters from a self-help book. Det är vad du har sagt. Det är ungefär det jag har sagt hela tiden också. För att jag tycker att deras stories är dåligt uppbyggda. Mm, det var det. Det var det. Nu ska vi se, vänta. Nu är det sista bossen här alltså. Vänta, nej, stopp! Vadå, det där får man inte göra. Nej, okej. Då får du bara mig... Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi se, Life 3 ska vi ha. Vi har hört att Andreas har grindat i 10 in-game-timmar i Dinosaurieskogen och att Locke är level 82. Så känns som att det här borde ju gå ganska bra. Hej då! Oj, vad mycket där. Han har Holy Lance. Eller Pearl Lance, eller vad Pearl Lance, ja. För Holy heter Pearl i det här spelet. Är det bättre? Ultima är betydligt bättre. Är det sant? Ja. Då har Jörg eller dem igen. Ultima är bästa magin i spelet. Mm, okay. Varför gör de det? Hatar han maratonet? Jag antar det. Sen med din level så gör väl antal boll lika mycket. Men Ultima attackerar alla fiender på skärmen. Ja. Och Kefka är flera stycken, eller? Ja. Är det sant? Ja. Jaha. Med flera träffområden, ser du? Ja, men nu ser jag. Nu kör vi. Därför är Ultima bättre. Ja, verkligen. Du tar ju exakt ingen skada av några attacker. Nej. Där känns... Slip hit! Ja, vi återkommer. Mannen som ska rädda maratonen. Niklas! Mannen som ska rädda maratonen, Niklas. Hur känns det? Hur går det i Final Fantasy 3? Det känns som att du skulle ta det. Om någon ska ta över så är det ju häftigt. Men Niklas, det är ju du som är proffset på Final Fantasy 3. Jag tror, om det är någon som är proffset på Final Fantasy 3 så är det nog faktiskt Erik! Som har ju klarat det mer nyligast. Vad heter det på svenska? Mest nyligen. Senast. Fast det är ju inte sant. Va? Om du är i förberedelsen inför det här. Jo, men om man klarar på det sätt som ni vill att vi ska klara. På riktigt. För det gjorde jag inte. Gjorde du inte? Nej, jag körde bara. Jag körde bara för jag hatar att veta så mycket. Det går det här. Är det så att alla dina karaktärer gör ni skada? Ja, så är det faktiskt. Det tar typ noll skada dessutom. Det blev lite så. Life, dreams, hope. Where do they come from? And where are they headed? These things. I'm going to destroy. Nej. No. Nej. Do you know how it is to love somebody? Vad kul det vore om Andreas dog nu. Ja, det känns som att jag ska göra det. Jag kan inte använda magi. Du kan ju cura det med en typ remedy. Ja, ja. Bara så du vet. Men som behöver det. Jag älskar att Andreas är på sista bossen och vet inte hur man cura en sån super. Mr. Final Fantasy 6. Vi hade ett litet revelation moment tidigare. Vi har haft många revelation moments. Vadå? När Andreas fick reda på att man skulle targeta fler fiender. Man kan spara i spelet. Det är en rolig grej. Man kan ta bort statseffekter. Nej. Nej, det var det. Oj, vad fort det gick. Det, ja. Ja, det är rätt mycket HP på vilken läge det är. Med ultima vapen. Ja, det var spännande. Nu har Andreas klarat sitt första Final Fantasy-spel någonsin. Nej, men på ett maraton. Så här, jag har ju spelat ett av de tvåan och klarat dem när de kom på remake till Game of Thrones. Bootleg-versionen. Men det här var ju första gången jag klarade Final Fantasy 6 i widescreen. Det var kul. Jag kanske safe-grindade lite för hårt. men ja, vad ska man göra? Min största fråga var, varför var du inte level 99? Det var ju lite för utmanande det här. Ja, det var det verkligen. Ja, nej, jag bestämde mig för... Ja, jag hade vissa points jag ville träffa. Jag skulle ha lärt alla Ultima och någonting. Jag kommer inte ihåg, och sen var jag klar.
Jag tänkte att det kanske skulle duga. Och det gjorde. Och Erik, han var jätteduktig och är på sista bossen. Och det är ingen match för Erik. Final Fantasy 13. Det går bättre den här gången. Man var tvungen att ha en sabotör. Det är väldigt skönt att ha sabotör. Man gör så mycket mer skada. Det var den grejen som jag hade glömt. Vem är sämst? Det är Gabriel. Har du honom? Ja, det är sämst. Varför är han med i den här klassen? Jag vet inte. Han är en av dem som man förväntas ta. Det är ju så. Ja. Mm. Han är ganska bra, eller han är ganska lätt att få. Han är väldigt lätt att få. Mm. Han är dock värdelös. Ja, det var därför jag lättade honom. Så. Nej, man höll ju inte med dig, men när du sa att han var dålig, då fick han äta sämst. Jag är lite mer på mig än på Eliton när det gäller spel. När det gäller spel, generellt, jag vet inte. Jag tog hjälp av dig först, det hjälpte. Typ. Sen så var ju Eliton lite vrång på mig när det enda jag hade gjort var att grinda Vanish och Doom. När jag var i level 35. Så, och hade lite svårigheter med att hämta hem mina kompisar igen. Så då fick jag lite tips. Du hade inte någon annan magi? Nej, typ inte. Jag hade Cure 1 på någon. Okej. Okay. Så kan det gå. Så kan det gå. Ja, men sen så fick jag lite tips till. I din frånvaro. Och sen där så... Ebola ass... Vad heter Ebola egentligen då? Edgar Ronny. Ronny. Är det sant? Ronny. Nej gud. Ass Ragge. Ragge är det enda figgar. Väldigt nära. Verkligen. Maglig. Erik, vad är det som har hänt här? Jag sätter på easy mode. När jag kom på att det fanns. Easy mode. Annars hade det inte gått. Tror jag. Och det är inte så att vi inte hade ett helt dag på oss på att grinda så att det hade gått. Ja, men det hela spelet är spelat utan easy mode. Och så kommer du och klarar sista bossen på easy mode. Vad tror du Axel kommer känna om det? Ja, men han gick och la sig så han får skylla sig själv. Det är ändå najsare att klara spelet än att grinda. Det betyder alltså att det är två spel kvar på maratonet. Jag förväntade mig ju lite att komma hit och behöva ta över någonting, men det var inte riktigt så. Skönt. Peaks for Noah är sista bossen. Jag har ändå grindat i 5-6 timmar på det här. Mm. Nej? Jo. Alltså på riktigt. Kettle är min... Ja. Och jag kollade upp det bästa sättet att grinda. Var det nere vid de där två fåglarna? Nej, det var i några grottor med robotar. Ah, okay. Man fick ganska mycket. Vad tycker du om den här bossen? Tycker han är cool? Jag kan inte riktigt bestämma mig. Men det där är ju inte sista bossen, Erik. Det kommer ju en till form. Ja, men man menar, det är ju en form av sista bossen. Vad tycker du om honom? Inte speciellt minnesvärd. Nej, jag hade glömt honom helt. Innan jag spelade om 13, efter förra maratonet någon gång, för typ 6 år sedan. Mm. I förberedelse för andra från Fantasy Maratonet, som jag totalt glömt bort allting igen. Då spelade jag om det här och det var också såhär, Bart Thandalus, vem är det? Jag har absolut noll minne av den här bossen. Vem är sista bossen? Vad är storyn? Och här är Elefans favoritkaraktär. Nej, Sean's favoritkaraktär. Mm. Måste vi filma så att Sean blir nöjd. Oj. Varför är det vanilj? Erik är nu på den riktiga sista bossen. Är det fortfarande easy mode? Erik? Ja. Det är alltså Orphan. Erik, för Andrea som inte vet det här. För jag minns absolut det här, totally. Kan du förklara vad grejen med Orphan? Orphan, de sa han har velat dö sen innan han var född. Vad trist. Det är deprimerande. Dö då, men ta inte hela världen med dig. Så att det verkar vara någon sån grej att han vill förstöra världen genom att dö. Och de bara, för att han skyra, kan du inte förstöra världen samtidigt? Hata sitt liv. Ja. Men vem är Orphan? Vad menar du? Någon sorts emo gud. Ja, men nu har du lyckats stägra den, då är det ju klart nästan. Det känns ju extremt chill, får man säga. Jag har ändå med Axel lite grann om att det är ändå en hel del ganska stora siffror på skärmen. Mm. Och som
det är liksom för höga siffror för att man ska kunna komprehenda liksom vad det är. Ja, det är bara... Ja, ja, det är siffror. Det är inte som att man registrerar liksom. Nej, nej, nej. På något sätt. Sådär. Då var ju sista bossen klar. Easy mode. Tre stjärnor. Tre stjärnor, Erik. På easy mode. Ja, men jag förstår faktiskt inte hur jag hade kunnat göra det så mycket. Ja, jag hade kunnat byta snabbare mellan paradigmerna, men... Du, till exempel såg jag att du bytte till en medic istället för Relentless Assault. Mm. Ja, men det var för att jag ville hela lite medan jag slog. Medan den inte gör skada. Va? Ja, man måste vara medic för att hela. Nej, medan bossen inte gör skada. Den gör ju skada ibland. Introt till introt. Ja, och här kan vi se at the end. Mm. Andreas. Nu ska vi bara spela fram en 3-10 timmar till. Jag är nöjd. Ja, det är ju ja. Värdelöst. Nu är det Final Fantasy låter. Det här är ju prelude. Den andra heter ju Final Fantasy. Men det är det här som är folkmun. Var det snabbknappen, Andreas? Det var ju väldigt roligt. Okej. Vi kan ta en liten långsammare turbobon här. Ja, nästan då. Det låter nästan som någon av dina giggande. Om någon har missat det så är alltså Andreas DJ. Mm. Och Speed Trance 8-bit är min grej. Så det, och det låter ungefär så. Erik, vad är din bedömning av det här? Erik gillar bara Berlin Techno. Han tycker inte om Speed Trance i 8-bit-version. Erik.